Amen, tjenare! Eran bästa vän här, Rasmus. Och min nya flickvän. Jag tittar inte på mig sådär. Ja. Alltså så här är det. Vi flyttar ju till lägenhet. Från hus till lägenhet. Och Emily är gravid. Vi föder om 7 veckor. Vi flyttar om 5 veckor. Så det är lite kämpigt just nu alltså. Jag står utanför Biltema och ska handla flyttkartonger. Jag ska handla en sån här flyttpåsar. Det finns skitbra flyttpåsar som jag ska handla. Så man kan bara lägga i allting och sen kan man dra en dragkedja. Så jag tänker att jag ska gå in och handla där, så ska jag och Emily är hemma. Så ska jag och Emily bara packa huset lite, tänker jag. Alltså jag skulle behöva kolla också efter en blöja. Jag vet inte om... Nej, det kanske inte finns på Biltema. Men Kia har ju börjat löpa. Så det är fan med fan blod överallt. Så hon, vi låg och sov och sen bara hoppade hon upp i sängen på natten. Och sen när vi vaknade så var det ju blod på sängen. Och då, jag tänkte först, nu har det ju... Jag har varit skiträdd, för jag tänkte att nu har det hänt något med bebisen eller någonting. Så hjärtat var här uppe. Men det visade sig att det var blodspår efter Kia. Så då fattar vi, då är det Kia som löper. Så jag skulle vilja ha en liten blöja till henne då. Så det inte blir massa jävla blod i huset. Här finns det för fan inga blöje. Fel affär, kanske skulle åka till en hundaffär. Så det är väl kanske smartare. Får köra en plastpåse, annars bara med silvertejp. Det här kommer inte gå in för fan. Hur fan tänkte jag när jag valde den här bilen? Och så har jag packat in det bak. Ja! Yeah! Snyggt! Bra planerat! Fast det är en bra utrymme på RS5-man. Det måste jag ändå säga. Så jag är lite överraskad. Men barnvagn. Det får vi nog inte in. Oh! Nej! Nej! Jävla snabbt! Baksätet då? Det är inte så bra packbil där. Oh, det här kommer jag aldrig gå. Kom igen då. Må Gud vara med mig. Nej, det här går inte igenom dörren. Det här går inte igenom dörren för fan. Vad fan! Jävlar! Ja, vi får ju bara se om Emily är i stan. Hon har inte slutat än. Eller hon typ slutar nu. Så i bästa fall så kan hon bara åka förbi och hämta de här jävla katalogerna. Hello. Hej. Du? Hey. Ja. Är du ute och åker eller? Nej. Nej? Nej. Jag köpte kartonger. Ja? Jag får inte in dem i bilen. Älskling. Ja. Tror du de går in i min bil eller? Ja. Tror jag. Ja. Kan du komma och rädda mig? Ja. Vi hörs snart då. Ja. Puss, hej. Puss, hej. Alltså det är så jävla typiskt mig. Vad fan tänkte jag mig? Jag tänkte jag skulle ut och cruisa lite grann. Känna lite på bilen, min nya flickvän. Men kartongerna, de får räcka plats. Jag ser verkligen inte fram emot att flytta. Alltså att flytta till lägenhet gör mig inte så jättemycket nu. Ja, jo. Okej, får jag ta tillbaka det där. Det gör ganska mycket, fast det är en bra lägenhet. Så det gör mig nöjd. Men att du vet, packa ner i kartonger och du vet allt det där. Åh, fy fan. Ska man göra det nu under semestern? Ja. Och sen måste vi köpa, det saknas, barnet kommer 8 veckor. Vi behöver köpa mer barngrejer. Det här kostar ju pengar. Så många väljer att skjuta fram betalningen och dela upp i mindre betalningar över tid. Men grejen är, när man väljer köp nu och betala sen, så kommer det oftast extra avgifter och räntor som man inte är beredd på. Alltså räntorna kan gå upp till 20%. Om just du sitter med kreditkortsskulder eller delbetalningar, så har jag ett tips som kan hjälpa dig kanske med bättre ränta och bättre villkor.
nämligen Anyfin. Jag ska gå in lite på hur det fungerar. På Anyfin så kan du ansöka om att få lägre ränta på dina räntebärande krediter eller lån. Och det innebär att du kan ha mer pengar över, vilket gör att du kan betala av din skuld snabbare. Dessutom så får du alla delbetalningar samlade på en faktura. Så då har du koll på allt och då slipper du missa såna här påminnelseavgifter och sådana tråkigt. Då kanske ni tänker, Rasmus, hur gör jag då för att se om Anyfin kan sänka min ränta? Först så måste du ladda ner Anyfin-appen. Och det gör du här, via den här QR-koden skannar du. Eller via länken i beskrivningen. Välj din kreditgivare, skriv in e-postadressen och sen kampanjkod konstiga. Och koden ger en månad räntefritt för nya kunder. Och efter ansökan så väntar du på besked. Och om Anyfin kan sänka din ränta och få bättre villkor, så får du ett erbjudande i appen. Och här kan du välja om att tacka ja eller nej i lugn och ro. Och sen här ser du också hur mycket du kan spara. Om du väljer att ja, men jag tackar ja till det här, då betalar Anyfin din befintliga skuld hos din nuvarande kreditgivare. Och du betalar nu till Anyfin, fast med lägre ränta och bättre villkor. Så glöm inte att ladda ner Anyfin med QR-koden eller länk i beskrivningen. Och glöm inte att använda min kod konstiga för en månad räntefritt. Så ska vi se vart Emily är. Trodde du det där själv? Nej, vad fan. Jag tror inte ens att han går in här. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte. Nej, men jag tänkte jag skulle... Men du brukar ju inte tänka. Du brukar ju göra och sen tänka. Ja. Ja. Alltså det där är kört. Vad fan, du är ju inte fan fullt! Jag menar, de hade inte gått in ändå. Nej. Ah, vad fan! Nej! Jävla f... Vad fan! Ja. Nej, älskling. Ja, vad fan! Vad är det här? Hur fan kan man inte få plats med kartonger i en bil? Nej, nice. Så får jag lämna dem här. Nej. Nej. Det vill jag inte heller. Ja, så vi måste ju packa idag. Ja, vi behöver ju få hem dem här. Ja, men älskling, ring till min far. Ska vi se om din pappa kan hämta? Ja, för han är inte åker. Och ja, han har ju fan en lastbil. Ja, då får vi ringa svärfar då. Ska vi se om han kan hjälpa till. Nu kommer svärfar! Här borta! Ja. Problem solved. Va? Dream team är vi. Jag kunde inte hjälpa dig, men... Nej, ja, men svärfar kunde hjälpa. Ja. Så jag drar hem nu. Ska se om jag får upp den där kartongen. Nej, du har kartongen här. Synd, fan, kan inte jag... Sluta! Ja, jag kan inte packa då. Jo, men du kan väl börja göra ordning i tvättstugan som ser för jävligt. Ja, det kan jag göra, det kan jag göra. Dina kläder på tvättställningen. Ja, du har så mycket att göra, så säg inte att det inte finns något. Jag känner sen då. Lycka till. Ja. Jag kämmer sen då. Kan du skynda lite då, så inte jag behöver göra allt? Ja, ja, ja. Ja, just det. Puss, puss. Tack så mycket. Tack. Alltså Emily har ju börjat packa utan att jag ens typ sett det. Det är typ när jag kom in ner i morse efter hon hade åkt till jobbet. Så tänkte jag, fan det är tomt här alltså. Det är någonting som saknas. Och du, man kan inte riktigt fatta vad fan det är som saknas. Men till exempel här ser jag ju att vi har haft massa ljus och sånt på den här, vad heter den, fönsterbrädan. Tomt. Gardiner har vi haft med här. Här känns det så här, wow, här är det någonting som har hänt. Det är gardinerna va? Egentligen, jag får lite dåligt samvete att hon kör ju på som fan nu när hon är gravid. Hon mår inte så bra nu under graviditeten. Man märker att hon har ont väldigt mycket. Hennes rygg är jätteont. Och man märker att hon lider. Alltså. Och det är så här, jag känner mig så hjälplös. Jag kan inte göra så mycket. Nu när vi flyttar så vill jag göra ganska mycket. För att underlätta för henne. Så vi har faktiskt bestämt att vi ska ha en flyttfirma som kommer. Vi ska ha Global Flytt som kommer hit och hjälper till med allt.
då tjej, jag hjälper inte till med så mycket då. Men jag det var jag som löste. Så. Det var jag som löste det. Så globalflytt kommer hit om 4 veckor och bara flyttar allting till lägenheten. På ett sätt så är det någonting som säger mig så här, det ska bli lite skönt att flytta här från landet nu när det blir hösten och vintern kommer. För det är, då är det inte jävla kul att bo så här långt ute på landet. Då är det skönt att bo nära till stan faktiskt. Så på något sätt så känns det ändå lite bra. Men jag kommer sakna min grill. Här har man liksom fått en grill från Napoleon. Och använt den en gång. Kanske ska köra en liten grillrace nu. Bara smaka lite. Jag fick hem så jävla mycket kött från köttfabriken. Jag ska visa. Emily på väg hem på jobbet. Ska jag bara överraska med lite kött? Man kanske inte får äta rött kött när man är gravid. Ner till mig. Krokodil. Den måste man ju testa. Vi har Wagyu. Wagyu A5. A5. De här två. Kanske ska grilla lite Wagyu då bara. Vi kör dem. Vi har känguru. Fasan. Bison. Bison ytterfilé. Inte en sån här stor jävla hårig med horn eller? Som lejon äter. Jag tror det. Stort tack till köttfabriken. Och stort tack till Napoleon och köttfabriken för den här grillen. Så jag tänker vi... Fan, vi kör lite Wagyu. Det är bra lunch. Men innan Emily kommer hem. Så jag lovar henne att fixa lite med flytten. Men måste ju ha mat. Det är viktigt. I'm not the grill master, liksom. Men vi testar att lägga på en Wagyu. Jag vet inte ens om man ska grilla en Wagyu. Men vi har gjort det förut. Vi testar. Stänger locket lite, tror jag. Ja. Yeah. Jag tror att man ska vänta lite bara. Sen vänder man på skiten. Sen är det klart. Man behövde bara salta det där lite. Du smakar på den här läckerbiten då. Nu kan inte jag grilla, men... Oh my god. Oh my god. Lägg mun. Kom hem sen. Vad har du gjort då? Har du packat något? Nej. Men jag har gjort jävligt bra kött. Åh, jävlar, nu kommer de. Jag gömmer mig. Jag tänker att jag går in och hämtar han, för de här flyttkartongerna var ju så jävla tunga. Så jag tänker att han får hjälpa mig med dem. Och jag vill inte ens fråga hur det går med flytten, för jag vet mycket väl att det går inte för honom. Det går inte. Åh, jävlar vad rädd jag blev. Där kom lilla Kea. Vi går in och kollar. Vad möts vi av? Ett kaos. Alltså, du är inte frisk. Nu blir jag nästan lite irriterad. Okej, hej då. Nej, men hallå. Jag ska packa. Kan jag få äta lunch först? Det där gör mig så irriterad. Vet ni varför? För att han lagar aldrig mat till mig. Han lagar alltid mat till sig själv. Han har inget hjärta. Fanskapet. Här kommer man. Man har jobbat en hel dag. Jag och Kea. Jag älskar dig i alla fall. Det gör jag. Nej. Men man har jobbat en hel dag. Och han är sådär. Han är en typisk människa som lagar mat till sig själv. Och sitter och äter när man kommer hem. Så han är inte värd mycket just nu. Det ska jag säga. Och han lämnar så mycket skit efter sig. Alltså ni anar inte. Så jag vill bara kräkas. Det finns så mycket att göra. Det är så mycket att göra så ni anar inte. Men han ser inte allt det här. Alltså han ser det inte. Nu vill han komma in också. Jag vet inte ens om jag ska släppa in honom. Alltså. Lade lite Wagyu, Kea. Ja, världens finaste kött. Grattis. Eller varsågod. Nej, men jag tänkte börja packa nu. Nu? När du kommer hem. När jag kommer hem. Du har haft hela jävla dagen på dig. Teamwork. Men du har gjort ett skit. Jag har ändå
På riktigt? Jo, jag vet. Kolla fönstren här. Jo, jag sa det. Allt är borta. Ja. Gardinerna där är borta. Det gjorde jag i morse. Ja. Jag plockade ut en jävla massa alltså, krukor och gardiner och matt. Jag vet, jag sa... Du gör ingenting. Jo, du ser inte allt som behövs göras. Jo, jag ser. Du lämnar bara ett kaos. Alltså, du lämnar ett kaos. Nu, och jag sa precis att jag står här högravid så jag kan inte göra någonting. Nej, men jag har sagt det också. Alltså, jättesynt tycker jag mig själv. Nej, men du framstår... Att, eller du gör att jag framstår som en... Ja, men det är ju ärligheten. Men jag har fullt upp idag. Mm. Jag slämtar kartonger. Då gick jag inte in i bilen. Och nu tänkte jag, nu ska jag ta upp de här kartongerna och nu ska jag börja. Nu kör jag. Nej, men då börjar du laga mat i det här. Jag var jättehungrig. Du tänker inte så här, av min flickvän som är höggravid som snart kommer hem från jobbet. Och jo, jag sa det till er faktiskt. Att, ja, men hon kanske vill ha lite mat. Nej, jag ska upp och handla mat sen. Men jag kommer hem här för jag ska packa. Så här. Du får inte äta rött kött. Men du hade kunnat köpa mat idag. Mm, ja. Jag brukar alltid sjunga till han på kvällarna. Brukar du? Mm. Det har jag missat. Yeah, I could stay awake just to hear you breathing. Vänta, hör du döv? Han kommer komma ut som icke-hörsel. Jag fixar i tvättstugan. Mm-hmm. Dra in lite tvätt där och sånt, för det ser för jävligt ut nu. Tack. Vad ska du göra? Vad är ditt uppdrag? Jag hittar nog mycket grejer att göra ändå. Bra. Känner jag. Vi kör. Jalla. Jag ska visa hur tvättstugan ser ut. Älskling! Oh, här inne. Oh, herregud. Ursäkta. Bad inte jag dig ut de här? Bad jag inte dig ut? Jo. Vad hände? Jag gick till tvättstugan. Nej, jag löste det direkt. Jag killar dig medan du arbetar. Oh, tack som fan alltså. Ja, varsågod som fan. Så. Känns det bra? Mm. Alltså jag har ju... Det här har gett mig sån jävla stress. Alltså, det är det här jag menar. Rasmus har ingen känsla. Nu har rensat min borste. Absolut jättesnällt, men det är ju för att han har använt den. Men han har lagt den liksom. Han har lagt håret i ljuset. Ja, jävla pucko. Vill du veta vad du var precis? Va? Du var ett jävla pucko precis. Vad har jag gjort nu? Du har rensat min hårborste. Vart la du håret? I ljuset? Ja, men jag fixar. Ja, men alltså din hjärna går. Den fungerar inte. Ja. För du är så äcklig. Ja, jag tänkte nu så länge. Alltså jag var precis på väg dit. Du var inte på väg dit. Det där har du gjort för länge sedan. Det där gjorde du. Vart har vi håret nu då? Ja, men det har jag kastat. Jaha. Varför lägger du inte i toan? Varför väljer du att lägga det där? Ja, men jag har ingen förståelse just nu. Det finns inte. Nej, jag var precis på väg. Jag du var inte på väg. Du skulle till tvättstuga. Jag fick så mycket direktiv. Jag fixade veden, skulle fixa det där och nu håret. Och, sen... och vet du, jag hade städat här. Mm. Men nu står det grejp överallt. Men vi ska inte flytta idag eller? Nej, men jag hade ju fortfarande städat. Men du har vax överallt. Du har dina necessär. Du har liksom... Men städfirman kommer ju om 4 veckor. Men baby, ja. Det handlar inte om det. Det handlar om att du är riktigt snuskig. Du har inget städ, du har ingen städkänsla. Ja, men just nu, orkar man städa när man ska flytta? Men jag torkade av bänken efter du hade saltat hela jävla salt. Det var ju salt på hela bänken. Jag skulle precis ta bort vad också. Tänker du då? Först nej. Jag... Alltså du, då gör man det direkt, inte i natt jag, kanske. Jag är mitt uppe här nu. Du, alltså du, jag blir tokig. Alltså jag kommer nog inte klara det här med dig. Och vet du i lägenheten, vad sa jag till dig att du skulle bli bra på då? Städa. Ja. Det kommer bli, för då är det mindre. Du kommer inte bli det, för då, nej, för nu kommer du få trängre och då kommer du bli ännu värre. Jag försöker. Vad försöker du med? Du försöker inte med något. Alltså jag kan inte se. Ja, absolut, jag är jättelycklig för att du var och köpte flyttkartonger idag. Ja, men de kom inte in i bilen. Det var toppen. Aj, förlåt, men andas in och andas ut. Jag tror jag gör det här bättre själv. Jag kör nu, nu kör jag. Och grejen är att vi får ju inte med oss allting till lägenheten heller. Så allt ni ser här bakom måste ju köras någon annanstans. Så vi... Vi har så mycket att styra med. Och så är det så här, samtidigt, man vill ändå ha organiserat kaos, känner jag. Man vill inte ha ett kaos som bara är så här. Och eftersom att vi ska bo i det här i en månad, så känner jag också att vi måste liksom ha organiserat.
Men då känner man inte att man vill komma hem från jobbet och man måste börja städa efter sin kära sambo. En tvätt. Uh-huh. Igång. Uh-huh. Så ska jag tvätta upp allting så här. Uh-huh. Sen tänker jag alla vinter... Alltså den här är bara slänga. Ja, uh-huh. Men har vi något att slänga i nu? Det är för fan, det är ju en jävla hörna här i. Har vi något att slänga det nu i? Ja, det ska nog finnas. Vi ska hitta en liten sopsäck. Men vi har inga sopsäckar, då får vi lösa det imorgon. Ja, men då kan jag... Det jag kan göra... Där lägger alla vinterjackor och sånt i en sån där bag som jag köpt. Du får inte tjuvkika på någonting nu. Men jag har aldrig, alltså jag kan inte. Nej, tror jag kan inte heller. Jo, det så kan vi ror i samma båt. Jag vet att du kan. Okej. Okay. Vi nyttar. Klara, färdiga, kör. Du vet exakt. Nej, jag vet inte. Du har ju stenkoll. Det är jävla äckligt. Nej, jag lovar att jag inte kommer. Jo, det har du. Baby, jag kommer bara ta sönder dem. Ja, jag tror jag förstår det. Du måste ju kunna kolla. Fan! Men jag blir tokig. Baby. Det går inte. Jävla pisskartong. Nej. Ah! Älskling. Kartong. Fan. Det gick inte. Bra match. Det gick inte. Maxpuls. Ja, det är så. Vet du vad jag kommer sakna? Att kunna se rådjur och sånt på ängen. Mm. Ja, men... Kanske inte med en älg. Det fick vi aldrig se. Nej. Mm. Jag tänker att vi ska ta ner det här. Skåpet. Alkoholen. Alkohol. Ska vi dricka upp det? Nej, vi sätter ner det i kartong. Mm. Och glasen och det. Mm. Och sen typ sånt här som inte använder. Skålar och skit. Mm. Åh, fy fan. Oh. Vad sa du? Ja, jag skickar. Det är inte så kul det här, det är det inte. Nej. Men vi gör, det kommer bli skönt när vi väl är klara. Det är det som är så bra. Mm. Eller hur? Ja. Och det som underlättar som fan är att vi får flytthjälp. Mm, verkligen. Det är, alltså, det som är jobbigast är att bära ut allt och bära in allt i ny. Mm. Speciellt du när vi är en person bara. Det är, du får inte bära. Nej, men det är verkligen tacksamt. Mm. Så in i... Så det här är bara latch egentligen. Mm. Packa ner allt. Så är det. Och jag tänker att vi ställer allting här. Mm. Jag glömde ju nästan. Okej, kom. Kom. Så hon måste ju packa sig ner. Stackarn. Så, sitt. Så. Så, nu Kia packad. Så. Nej, jag skojar. Hon är här. Ja. Där är du, va? Ja, inte skulle pappa göra så med dig. Nej, inte skulle pappa göra så med dig, ja. Tar du ett glas. Sen virrar du ner det i en blåpa. Sen kör du. Kommer det hjälpa? Ja, för fan. Kan inte du göra något? Jo, men jag håller vad på. Vad har du gjort? Berätta för tittarna vad du har gjort. Du har stoppat ner Kia i en kartong och kastat ut henne. Nej, fast jag fusk. Det var ju inte, hon var ju aldrig. Nej, men det är vad du har bidragit med. Nu kör vi. Nu kör jag. Ah, men please. Jag ska. Fy fan. Jag ska. Tack gode gud att vi har flytt firma. Annars hade vi gjort slut, tror jag, på kuppen. Ah.
inte du går in i väggen snart. Att inte du går in i väggen? Alltså det är du som plockar undan allting här. Mm. Ja, nu är ju fan hela huset nedpackat. Nej, verkligen inte. Är det inte det? Nej, det oroar mig att du säger så. Men vi kan ju inte packa ner så mycket mer. Det är ju köket och sen värmer och kläder. Sen kan du inte packa ner så mycket mer. Det, är det jo, vi har så mycket att packa ner. Alltså, där uppe i sovrummet, ja. Alltså du vet, och så alltså kuddar. Det är alltid fönstret och så här i köket. Och... Mm. Mm. Men nu, jag tänker så här, jag vill inte bo i ett jävla rucka den månad. Så nu tänker jag vi pausar. Ja, men jag vill inte bo, alltså jag, idag kände jag vill inte ens komma hem. Alltså jag vill inte vara hemma längre, känner jag. Nej, men jag, nu känner jag inte hemma längre. Nej, det gör man inte, absolut inte. Men ju vi, mer vi plockar, desto lättare kommer det bli sen när de kommer och bara greppar allt. Ja. Och jag tycker att det är lite svårt så här, hur... man gör, hur man packar allt. Typ, ska man packa ner airfryen i en kartong? Bra fråga. Och liksom, såna här grejer. Ja. Det får ju inte jag ner i en kartong. Nej. Ska flyttgubbarna ta det i handen? Eller nej, det är det sånt vi tar själva? Jag vet inte vad vi köper. Bubbelplast. Så kör vi bara... Och vad är sen då? Ja, men du behöver inte skyddas. Det är inte därför. Nej. Jag menar mer hur man fraktar det. Om det är flyttgubbarna som tar såna här grejer så vi behöver packa ner det. Eller om vi tar det själva. Bra fråga. Visst? Det undrar jag lite över. För jag vet inte riktigt hur jag ska packa det. Nej. Men vi kämpar på, gör vi. Vi kämpar på. Vi får se om du föder snart. Du har ju foglossning. Ja, jag har väldigt... alltså jag har ont i ryggen så jag kan knappt röra mig. Och... ont i fiffi skulle jag säga. Inte, nej. Det trycker lite. Inte ont, utan det kan liksom ibland så här, dra till hela. Kicklas lite. Inte kicklas, utan brännas skulle jag säga. Det var jag tänkt säga också. Ja. Nej, men det blir bra. Mm. Det ska bli skönt när allt det här är klart. Du stannar tills vi har flyttat klart. Annars fan får du med pappa göra. Fattar du det? Ja, men det funkar inte. Nej, fatta om han ska komma. Då. Eller typ komma så här när... Vattnet går när flyttar. Typ natten till att de ska komma och flytta. Nej, det klarar jag inte. Så vi kommer fortsätta lite här så vi kommer någonstans. Och ni lär ju bara se och hänga med. Alltså, ja. Ni lär ju få hänga med ett kaos helt enkelt. Det lär ju se ut så här. Ja, för fan. Det påminner mig inte. Men så kan det vara. Så kan det vara. Och vi vill bara säga att ni är jävligt grymma. Ni är fan bäst där ni är. Och poppas. Hoppas ni har fått en jättefin fucking dag. Hoppas ni gillar den här videon. Och glöm inte att trycka på tummen upp och lägga en fin kommentar så svarar vi. Och glöm inte att prenumerera. Där är vi. Där är vi.